mera sen av den, men... En lite mindre ryggsäck ska det här bli. Så. Så kommer de här att vara där. Kan du borra en stärkdisk? Kan du såga av en bit? Har jag några bits kvar här eller? Nej. Ja, jag ska bara skruva fast den här så kan jag hjälpa den. Jag behövde den nu. Så, nu. Ja, jag måste bara dra fast den här då. Att den sitter tills jag ska ta nästa. Oh, nu har vi två likadana såna här, hoppas jag. Som stöd, det är nog bra. Så kan du bara fast. Vända på den åt andra sidan. Du kan få låna min lite grann om du vill. Vilken? Den här. Du kan inte göra en till också. Va? Du kan inte göra en till då. Thank you.
Kan du hjälpa att ta bort det här? Mm. Stora bitar och långa. Jag har hasselnötter i, vet du. Nej, fan bland påse. Det blir bra det. Det kan ju häfta fast så länge. Vad ser någonting? Hallå. Kan den sitta där? Sitta där.
med han. Jag ska hoppa upp här. Ja. Han förstör. Vi får bara sy bort dit. Hej då, hej då, hej då. Klättra.